Jon Henrik Fjällgrens förtvivlan, därför tvingas han polisanmäla sin vän, har förstört mitt liv. Folkkära artisten Jon Henrik Fjällgren är fullkomligt förkrossad. Hans manager och vän hade anordnat flera konserter som stjärnan skulle närvara vid, men allt var en bluff. Nu berättar Jon Henrik att han såg ingen annan utväg än att polisanmäla sin manager. Det är en mardröm, säger han till Aftonbladet. För 10 år sedan tog han hela svenska folket med storm när han äntrade scenen i Talang. Jon Henrik Fjällgrens jojk för sin döda vän tog sig rakt in i tittarnas hjärtan, och sedan dess har han blivit en av våra mest folkkära stjärnor. Artisten har tävlat i Melodifestivalen 4 gånger, allra senast 2023 där han med sitt bidrag, Where You Are, kammade hem en 4:e plats. Men under den senaste tiden har allt annat än succéer stått i fokus för artisten. Jon Henrik Fjällgren polisanmäler sin tidigare manager. Under onsdagen avslöjade Aftonbladet att Jon Henrik Fjällgrens manager har blivit polisanmäld av artisten själv. Managern som bland annat stod bakom en enorm hyllningskonsert för Börje Salmings Ahlstiftelse visade sig vara ett luftslott. Artister som LaGaylia Frazier, Mariette, Rickard Söderberg och Uno Svenningsson samt Jon Henrik Fjällgren skulle ha uppträtt för att hylla sportikonen. I slutet av november skulle flera konserter ha gått av stapeln, men de ställdes in av produktionstekniska skäl, skriver sajten. Nu avslöjar Aftonbladet att den verkliga anledningen till de inställda spelningarna berodde på att något helt annat. Managern i fråga hade istället lagt pengarna som skulle gått till produktionen på något helt annat. Jag hade tidigare ett kraftigt spelberoende och jag har fallit tillbaka i spelmissbruk. Det är dit pengarna har gått. Jag har levt under för stor stress under för lång tid och inte tagit ansvar för min sjukdom, så just nu är jag under behandling. Det är det som har hänt, säger mannen till sajten. I samma intervju får mannen frågan om pengarna har gått direkt till spelmissbruket, vilket han själv bekräftar. Ja, exakt, det är det som de har gått till. Det finns inga bilar eller någon villa i Spanien, utan det är en stor jävla familjetragedi. Min ångest och skam, det går inte att sätta ord på. Jon Henrik Fjällgren sårad efter managerns oförlåtliga agerande. Nu har mannen i fråga blivit polisanmäld av Jon Henrik Fjällgren som han varit manager åt under en lång tid. För Aftonbladet berättar artisten att managerns svek har sårat djupt. Det är en mardröm. Jag trodde han var min bästa vän. Han har förstört mitt liv, säger han. Sajten skriver vidare att flera personer till tros har polisanmält managern. Bland annat är det en hög fakturor som inte har betalts till arrangörer, och de medverkande artisterna har inte fått betalt för de inställda turnédatumen och biljettköparna har inte fått tillbaka sina pengar. Men hur mycket pengar som Jon Henrik blivit blåst på, det vet inte artisten. Det är vännens oförlåtliga agerande som sårar mest. Pengarna är en sak, men sveket från den man litat på. Jag vet inte om jag kommer kunna känna tillit till någon igen.